beklämd. Viktigt för poängen då. Framförallt är det Buffinen som vann premiären i Prag och Lindgren som var med i final där också. För Dudek och Seifertino så är det första finalen för säsongen. Och det är två poäng det skiljer i sammandraget då mellan Lindgren och Buffinen. Matchar varann väldigt väl. Tvåfaldig världsmästaren Tai Buffinen och Fredrik Lindgren som är tillbaka i sadeln efter att ha avslutat förra säsongen i sjukhussängen. Ska vi ha Lindgren då en hitseger och Buffinen en nolla, så har vi svensk i ledningen. Tim Buffinen. För muskler av att mäcka tydligen. Dudek också. Ja, nu fokuserar vi på det som ska ske. Fyra varv återstår av Tjeckiens GP i Prag med Lindgren, Dudek, Buffinen och Seifertino. Fältet iväg och det är helt jämnt i det första sväng. Och det blir trångt för Lindgren där, precis som du sa. Ja, han varit lite inklämd där. Nu åker ett snedspår. Nu får han se upp här. Seifertino, oj, oj, oj. Där blir det riktigt tufft för Buffinen som får slå av rejält i kontakten med Lindgren. Det är Dudek, Lindgren och Seifertino. Han ligger något givet upp. Den här, där får han ett litet hugg. Nu får han se upp för Seifertino. Och Buffinen rullar här på innerkant. Fältet förbi nu då, helt jämnt. Och nu landar Lindgren långt ut. Nu kommer han få en lång raka. Han kommer att komma under. Kommer nu landar han stenhårt. Nej, han räcker inte riktigt ända fram. Tittar fortsatt på utsidan här. Vill ha den, han ser helt farten. Jämnt fartmässigt. Möjligtvis lite övertaget på sista varvet. Dudek, Lindgren. Och går han högt upp i banan. Kan han få med sig fart in i sista svängen? Ja då, nu kommer han. Nu laddar han utanför allt vad han har, Fredrik. Sista svängen, nu kommer han avgöra finalen. Han kommer kanske komma runt. Fredrik Lindgren. Ja! Och han tar väl han tar det! Fredrik Lindgren tar GP-seger i Prag på mållinjen i fight med Patrik Dudek. Och Fredrik Lindgren jobbar hitet igenom och passerar i mina ögon ungefär med en Dexter-tjocklek. Ja, vi får se. Det såg ut så. Vi står ju ganska bra till här nu när vi... Ja, vilket arbete han gör, Lindgren. Det var som vi sa, tre poäng upp i VM-ledning. Nu får vi se här. Tittar Dudek på utsidan och ser Lindgren komma med fart. Och här finns det ju ingenting som Dudek kan reparera. Och agera i, utan Lindgren är före över mållinjen. Vilken dramatik i finalen. Först blir Lindgren stängd och sen blir Buffinen riktigt trängd i utgången på första rakan. Och därefter så är kampen helt jämn mellan Dudek.